Tjena och välkomna till en video där vi ska visa hur vi kalibrerar vår robot. Detta är den enarmade Yumin. Och det fungerar exakt likadant här som ni kommer att göra. Jag gör en lite kortare video på de andra. Men det är ungefär samma sak. Så det man gör är att i den nya panelen då, som sitter här, så får man när... Detta bör man endast också göra när man har dratt strömmen. Om strömmen på något sätt har kopplats ifrån den här roboten, så kommer det att gå, alltså om man drar ut den i kontakten eller slår huvudbrytaren. Man behöver inte göra det om man har tryckt nödstopp eller någonting sånt. Min rekommendation är att man alltid börjar med att klicka på, eller det man ska göra är att man börjar med att klicka, när man kommer till hemmpanelen så klickar man på Calibrate. Då får man upp den här menyn som ser ut så här. Och då vill man att man klickar på Calibrate Methods, för det står Not Updated här. Och när jag då klickar på Calibration högst upp, så vill jag till att börja med endast göra sista axeln, som heter axel 7 här, för att få den i rätt position innan man gör de andra. Så klickar man på Calibrate Selected Axis, då gör man instruktion för axel 7. Och då är det det här märket här som ni ser, som ska vara i samma som den. Och då ska den alltid vara, det ska följa den som heter right, inte left, utan right. Och det man gör då här, det är att man drar den åt antingen höger eller vänster för att få den att snurra olika håll. Och vänta. Och så en viktig grej är att man måste kolla så man är på rätt axel. Om man går under, på högersidan här har man en panel. Om man klickar uppe på de tre prickarna i högra hörnet. Här finns det en massa olika alternativ att välja på. Och här ska vi ha jogg. Och sen så vill vi ha axis 7, 8, 9. Eftersom det finns 7 axlar på den här roboten. Så vi väljer axis 7. Och nu drar vi den åt höger eller vänster för att justera vilken. Så jag behöver dra åt... Där är det ungefär i mitten, va? När vi har gjort det, så klickar vi på Review Axis Position och sen så Start Calibration, klickar man här uppe. Det den kommer göra nu, det är att den kommer köra fram och tillbaka förbi den här punkten så att den vet om var den befinner sig. Sådär. Då kommer jag nu få upp här att den är kalibrerad alldeles strax. Calibration is complete. Please check the axis status. Så, då står det att den är kalibrerad. Nu kan vi göra alla andra. Min rekommendation här kan man också, så då väljer man alla andra som inte är kalibrerade. Och så väljer man Calibrate Selected Axis. Jag brukar välja 7:an också för säkerhets skull. För att det är lika bra. Så får du göra den igen. Men då börjar vi med Axis 1. Och eftersom vi vill börja med instructions så kan man följa instruktionen här för axis 1. Då klickar man där så säger den till att man ska lära upp den pricken där med den där. Och nu är vi på 7, 8, 9 axlar som man ser uppe. Så det vi vill göra då, nu vänder den på sig, är att klicka på högermenyn igen och på jogg och sen så väljer vi axis 1, 2, 3 istället. Och då skjuter vi den åt sidan ännu en gång för att ändra, justera axelläget. Så någonting. Så är den upplinad. Då väljer vi instruktioner för axis 2. Då ser vi det den. Och för att justera axis 2 då så är det upp och ner istället med den här. Så eftersom vi vill att den, som man ser på instruktionerna, ska vara markerad med den där nere. Det är en liten ihål där. Så vill jag skjuta den framåt. Här kan vi då börja se ett problem. Så nu är vi på väg med att slå i den här armen i bordet. Det vi vill göra då är att vi vill böja in den här armen mer. Så att vi inte riskerar att träffa bordet här. Och det kan jag göra genom att vrida på den åt olika håll här. Så genom att vrida åt höger upp. Som att skruva upp en skruv. Så höjer du armen. Och sen genom att, eller höjer du axel 3. Genom att skruva i så sänker du axel 3. Så då ser vi hur den böjer sig inåt här. Och nu kan vi fortsätta med att
justera våran höjdnivå. En annan instruktion som är bra att veta, det är att vi rekommenderar att man inte har paddan i för att den rör på sig så mycket. Så det är bra är om man liksom plockar ut iPaden så att den inte sitter i fästet här. För den kommer vara i vägen. Och så om jag lägger ner min pendant och drar här bak, och så ser man hur man kan få upp den här. Så, ska vi lägga undan den. Även bra att göra är att fälla in de här två armarna genom att dra upp den och sen trycka in. De här måste fällas tillbaka ut igen senare. Men nu kan vi fälla in dem. Så, nu kan vi fortsätta igen tills de är upplinade här. Så om man kollar nu så trycker jag den upp lite till tills de ser bra upplinade ut. Och så gör vi likadant för axel 3 då. Det är den här axeln som vrider sig så. För dens markering hittar du ofta där inne. Och det gör att man behöver ofta gå runt på en annan sida för att se var markeringen är. Så den som ska markeras upp här då, det är den här pinnen som ska i det hålet där. Och då vill vi sänka axeln nu va? Och då genom att sänka axeln så blir vi då nerskruven. Nej förlåt. Du vill. Sådär. Då är vi klara med axel. Det var axel 3. Så då hoppar vi till axel 4 här då. Vilket är den här axeln. Och den ska då vara upplinad med den markeringen sitter där. Det viktiga är också att tänka på att den här, om man ser den här runda grejen, när man gör axel 7, ska vara riktad åt, om man står åt detta hållet ska den alltid vara riktad åt höger. Om man kollar på Robin ska den vara riktad åt höger. Samma sak gäller den här, den ska också alltid vara riktad ditåt. Så därför, nu eftersom vi ska på axel 5 då, eller axel 4, så får vi välja axel 4, 5, 6 istället. Och då kommer jag börja rotera den här, om det går. Så, då är den alignad. Här kan det vara så ibland att om det är så att man står i bordet och den inte vill röra på sig, så kan man behöva justera antingen den här och höja fyran lite igen. Och sen så gå tillbaka och ställa tillbaka den till rätt läge. Du kan ofta också höja axel 5 istället som rör sig så. Och det är nästa axel vi kör nu. Axel 5 har här. Vi kan gå runt till den sidan vi såg innan så ser man det bättre. Här sitter axel 5:s uppmatning. Och den ska, man kan tro att det är den, men det är det inte, utan det är det? Jo det är det, förlåt, det är den. Den och den ska ihop. Och det gör man genom att dra upp eller ner på den här då. Här såg vi att här låg vi tyvärr emot våran hållare här. Så jag kommer behöva tyvärr flytta den här lite. Jag gör det enklast med att röra den fulltvis i ettans axel lite. Så jag kommer att flytta den lite i ettans axel. Och då får man tänka på att man har flyttat den här nu, så då måste man gå tillbaka och ändra det sen. Så nu har jag flyttat den lite i ettans axel, då byter vi tillbaka till 456. Och jag testar det här igen då, se om vi kan vrida upp den. Sådär. Och då går vi tillbaka nu och joggar ettan tillbaka till sin rätta position igen.
Sista vi gör är efter 6 då. Här ska den matchas upp mot den som man ser där. Det kan finnas flera, men där, vänta, mer. Axel 6 är den som snurrar, så där har du två stycken, de ska matchas. Om jag minns rätt. Ja, men nu ska jag stämma. Och då vider man på den. Sådär, då är den vriden på. Då är vi i kalibreringsläge. Så det man gör nu, det kommer komma instruktioner för axel 7, men den vet vi redan är perfekt. Så då klickar vi Review Axis Position and Start Calibration. Då kommer ni se hur den börjar röra på sig här då. Är det fult där borta? Ja. Ja, det är fult. Ja, de är typ det... Måste man filma det här eller? Den är klar nu. Den är sista axeln. Är videon klar? Nej, det brukar inte vara kvar en liten. Så. Kommer vi få sista. Till 7 här. Då. Då har vi, får vi upp completed. Och när vi klickar på finish då så ser vi här hur det står calibrated. Man ska kolla så det står calibrated på alla när det, under calibration status. Det finns en grej kvar att göra. Och det är fingrarna som måste kalibreras. Så om man ska kalibrera fingrarna så klickar man igen. Nej förlåt. Så klickar man home. Så går man till settings. Här under settings så finns det något som heter Smart Gripper. Man klickar på den. Väljer servomodulen. Alltså det som rör på sig. Och så ser ni att här står det att calibration non-calibrated. Det man vill säkerställa då är att de är hoptryckta. Alltså att man move to zero. Och när man tryckt ihop dem ordentligt så att den är helt stängda. Då kan man klicka på calibrate. Det ni gör nu är att kalibrera det så att när jag öppnar nu så kommer man se här. Om jag klickar på jogg plus kan man göra för att se så att den öppnar på sig lite. Eller och sen när jag move to zero så kommer den stänga sig igen. Då är allting kalibrerat och vi är färdiga för att köra.